Jag heter Frank Pettersson och är första namn på Rättvisepartiets landstingslista. Och nu hotas ju vården i Västerbotten med nya stora nedskärningar. Hundratals vårdjobb riskerar att försvinna och även många vårdplatser. Det vi i Rättvisepartiet vill göra det är att fortsätta ta initiativ till kamp mot dessa nedskärningar tillsammans med personal, anhöriga och brukare. Det är det som behövs för att stoppa nedskärningarna.